vet ni, jag hade spelat in en video, det var bra ljus och den var liksom, jag var nöjd med videon. Och så råkar jag radera den. Så nu får jag göra om hela. Men som ni har läst så ska jag göra en mellandagsrea-haul. Fast det är inte bara på mellandagsrean, det är andra saker också. Men fan vad arg jag blir, jag hatar såhär när man, det är som när jag typ man gick i skolan och skriver en hel jävla uppsats och så råkar man radera dokumentet. Alltså... Ja, nej, så vi får börja om från början. Vi sätter igång, för ni vet hur jag brukar babbla så mycket. Och sen när jag väl sätter igång med videon så blir det typ en timme. Så vi sätter helt enkelt igång direkt. Jag kan ju börja visa det jag köpte på mellandagsrean. Då var det först en kofta, nästan enda, nej två. Jag köpte ett sånt här vanligt klädesplagg, sen köpte jag underkläder. Yes, den här då. Koftan köpte jag på Kubus. Den hade kostat, eller den kostade 249, men sen hade de typ 30% på allting. Så det är en vanlig typ, ja men så här tunn hängig tröja, bara sån här slapp tröja man kan ha på sommar, eller kofta menar, som man kan ha på sommaren utan att man blir liksom för varm eller vad man ska säga. Och den är faktiskt i storlek XS, men som sagt den var väldigt så här slapp och hängig liksom. Så den köpte jag på Kubus som sagt. Sen typ, nu ska vi se. Sen köpte jag trosor på Lindex, 40 kronor styck tror jag det var. Ja. Då köpte jag först de här. Det är spets. Jag älskar sån här. Så ser de ut, så här typ turkosa, ljusblå spetstrosor. Sen köpte jag ett par röda, också med spets där uppe. Sen köpte jag ett par till trosor, typ rosa spets med någon kant så här. Men de är i tvätten. Och samma sak som en, jag köpte en BH också på rean, den kostade 200 tror jag. Jättefin, jag har så svårt att hitta sånt där som ni vet. Nej men då jättefin också typ, men vad ska man säga, den var typ grönblå, alltså mörk. Så nästan så här. Ja nej, den var, det var jättefin färg. Och så hade den lite så här mönster i samma färg och jättefin, men den är i tvätten också så jag kan inte visa den tyvärr. Det var typ alla klädesplagg om man ska säga som jag köpte. Sen köpte jag också på Europen, så köpte jag ett mobilskal till min iPhone. Mest för att mitt börjar bli så slitet. Jag beställde ett mobilskal för jättelänge sedan, alltså långt innan jul. Men den beställningen har inte kommit än, så att jag vet inte, de har ingen så här kontaktuppgifter. Så det går inte att, ja, mitt paket är helt enkelt borta. Jag kommer antagligen inte få det. Men det här kostar 20 kronor, så det köpte jag på Europen tror jag det var. Sen på Lagerhaus, så jag älskar Lagerhaus, där köpte jag den här brickan. Skitsöt, alltså det här är så Isabelle, alltså massa cyklar bara, jag tyckte den var skitfin. Ja. Sen så köpte jag, jag tror det här var sista saken jag köpte på rean faktiskt. Ja. Då köpte jag två skedar, för jag har så här två lattemuggar, typ så här ljusrosa, såna här högre ni vet. Och då tänkte jag att två skedar, de var så söta och de var på rea. Jag tror de kostade typ 25 kronor styck. Så de är jätte så här gulligt mönster. Så de köpte jag till lattemuggarna bara så här när jag flyttade hemifrån. Yes, sen kan vi gå över till vad jag köpte. För jag var inne på en second hand affär bredvid Myrorna. En second hand affär där Tobbe bor. Och då köpte jag också lite grejer. Först så köpte jag den här. Det är en dataväska. Jag har inte provat, för jag har inte Mac, tyvärr. Så att jag vet inte om den här passade till min dator, men den såg ganska stor ut och så. Och grejen är att jag har en dator, eller en väska som jag använder som dataväska. En så här brun typ gammeldags portfölj liksom, alltså sådär. Men den är så jävla otymplig, alltså nej, den är jättetung. Så att jag köpte den här och jag hoppas att den passar min data, men den var liksom jättebillig. Som sagt, på second hand, och den var sånt här silikonmaterial om ni fattar vad jag menar. Så den köpte jag. Sen också på den loppisen så köpte jag tre filmer. Först en skräckfilm som var skitdålig, och den köpte jag inte för att jag ville ha den, utan det var att Tobbe och jag ville se någon skräckfilm på den kvällen, eller på kvällen den dagen. Och så funkade inte typ såhär Dreamfilm och sånt där, så att då köpte jag bara en DVD liksom för att ha något att se på den kvällen, men den var skitdålig. Sen köpte jag Sex and the City, första. Jag följer inte, jag har aldrig följt deras såhär, alltså serien, men jag har filmerna. Jag har ettan och tvåan. Och jag trodde inte jag hade ettan, så jag köpte den här. Men jag hade visst den redan på DVD. Så att den här kan jag skänka. Sen köpte jag också den här, The Holiday. Den filmen.
Och det var mest att jag ville ha den på DVD. Man har ju sett den 1000 gånger liksom, gå på TV typ jämt. Men jag tycker den är så här mysig, det är riktigt så här bra, må bra film liksom. Så jag ville ha den på DVD. Yes, så den köpte jag också. Jag tror de här kostar typ 20 kronor styck kanske, 40, jag kommer inte ihåg. Sen det sista och bästa jag köpte på second hand affären är den här. Det är en Kent-skiva. Alltså grejen är, jag trodde jag hade alla Kent-skivor och sådär. Men jag hittar inte alla. Alltså jag har verkligen för mig att jag hade alla, men jag hittar dem inte. Jag hittar vissa. Men så jag köpte den här som jag inte hittar då. Den Kent-skivan, det är tillbaka till samtiden, för er som undrar. Ja, för jag ville ha liksom alla Håkan och Kent-skivor. Ja, i alla fall. Det var allt jag köpte på second hand-affären. Sen lite så här, så har jag köpt lite så här nödvändiga saker. Inte heller på rean, men som jag liksom behövde ha. Och då köpte jag avsminkningsservetter på H&M. De här L'Oréal Paris Sublime Fresh. Och till det så köpte jag liksom i samma serie, så köpte jag deras ansiktsvatten i också Sublime Fresh. Det här. Yes. Så att de två köpte jag. Sen köpte jag också torrschampo, det här vanliga Batiste för brunetter, som jag alltid köper. Så fort jag går ner på stan så köper jag typ det, för att jag använder det dagligen. Yes. Sen köpte jag på stan dagen innan nyårsafton. Det här var inte heller någon rea eller så, men då köpte jag först för att jag hade glömt min hemma. Alltså jag var hos Tobbe när vi firade nyår, eller vi firade hos hans kompisar, men dagen innan så var jag hos Tobbe. Och så hade jag glömt mina så här ögonbrynsknivar, så jag köpte ett till pack. Och det ska ju vara 3 stycken nu, men den tredje har jag lämnat hemma hos Tobbe, så det är därför bara 2 i paketet. Sen köpte jag också lösnaglar som jag skulle ha på nyårsafton, och köpte liksom enkom för det. Men jag hann inte sätta på dem. Alltså vi fick bråttom där i slutet, så jag hann inte ta på dem. Sen det sista jag ska visa, eller från sista butiken, är, vad heter det då? Jag måste se vad det heter. TGR, som ligger typ bredvid där Tobbe bor. Alltså det är typ min nya favoritaffär. De har så här, ja men allt i allo grejer, så här roliga grejer för typ inga pengar alls. Alltså det är mycket så här 10 kronor, 20 kronor, 5 kronor, alltså väldigt så här billigt. Så helt klart min nya favoritaffär. Där köpte jag en turban. Jag har ju en ljusrosa, men jag tänker när den tvättas och så kan jag använda den, alltså jag behöver en till. Så här är den typ, syns inte i kameran, men den är typ aprikosfärgad rosa. Ja, en sån här turban ni vet. Så nu har jag 2 såna. Sen köpte jag också såna här tvättpåsar. Som, alltså såna här, så jag ska ha när jag flyttar hemifrån, såna här som man lägger sin typ BH i, så att den inte ska fastna i maskinen och att den inte ska förstöras och så. Så brukar man ha speciella så här tvättpåsar. Sen så köpte jag. Och allt det här kostar typ, turbanen kostar 20 tror jag, och sen tvättpåsen kostar 10. Sen köpte jag den här för 10 kronor, det är en borste. Alltså egentligen vet jag inte riktigt vad jag ska ha den här till just nu, men jag tyckte den var så söt, så här hjärta och typ gulligull. Ja, 10 kronor. Sen också här, 10 kronor, då köpte jag en spegel. En sån där liten, turkos och så här. Man kan ställa den och så. Den tänkte jag hos Tobbe, för jag gillar inte hans lampor, hans badrum. Så jag brukar alltid sitta och sminka med hans soffa typ i vardagsrummet. Och då är det bra att ha en sån här handspegel som man kan hålla i liksom. Så att den ska jag ta till Tobbe. Och ja, det sista jag köpte på TGR då, det är ett par strumpor för 20 kronor tror jag. Såna här korta, det var mest för att de var söta. Det var så här spets och prickigt och isabelligt liksom. Så de köpte jag. Jag tror det var allt. Ja. Det var allt för den här videon. Alltså jag tror fan jag har varit snabb. Nej, inte riktigt. Men okej, det var allt för den här videon. Och som ni ser, inte så jättemycket jag köpte på rea i år faktiskt. Alltså på mellandagsrean. Men ja. Nej, men det var i alla fall den här videon. Och ja, jag hoppas ni är nöjda med videon, så hörs vi. Kom! Kom och säg hej! Hej gumman! Kom och säg hej! Hej! Här är världens finaste tjej. Eller hur? Visste du världens finaste tjej? Titta! Är du? Och jag är så naiv, jag är så...
cause she does. It's just smiling, sweetheart.